Vi sitter här på Mondo, ett fik i Lund, snett mitt emot universitetsbyggnaden. Och här sitter... Stina Sörensen. Och... Emma Thörn. Emma. Okej, berätta för mig, vad skulle ni ha gjort idag? Vi skulle skriva tenta just nu. Oj, i vad då? Fysioterapeut för utbildningen, så det är anatomi skulle vi skriva. Okej, och det blir ingen tenta utan nu sitter ni här på Mondo istället? Ja, nu sitter vi och repeterar och får vi se när tentan blir nästa gång istället. Vi har inte fått någon info annat än att vi avvaktar. Okej, men ställer det till det någonting för er, eller hur? Ja, det hade varit skönt att ha gjort tentan idag, men nu får vi lite, ja, plugga lite mer istället. För att igår... Fick ni veta att universitetet är stängt idag? Det fick ni veta igår. Ja, vi följde nyheterna och så kom det upp under natten. Och sen så la Susanne Brokopp på vår fakultet, la hon upp ett meddelande på vår portal också. Att det är stängt och allt stängs in. Allt ställs in. Så det är det vi vet så länge. Och då har man liksom laddat för den tentan som skulle komma idag. Alltså riktigt laddat ordentligt. Och så, hur känns det då? Jo, ja, det känns lite jobbigt, men ja, får plugga lite mer nu istället. Ja. Större chans att det lyckas. Kanske. I det stora hela känns det väl liksom det här är det rätta beslutet, och sen tycker jag känns värst för all personal och hur de nu ska gå vidare och alla ansvariga. Ja. Så det här är väl bara en droppe i havet egentligen, men det är klart, det påverkar ju alla. Hur har ni fått information om detta sen under dagen eller nu? Fram till nu, klockan är väl 11:30 snart, eller 11 är hon. Har ni följt medier eller hur får ni information? Ja, dels är det på Facebook och sen så Sydsvenskans live-rapportering uppdateras ju hela tiden. Så jag har kikat lite. Och det har inte framkommit någonting annat än att det fortsätter att vara stängt idag? Ja, och att det är fler och fler ställen som stängs också. Vissa ser botaniska trädgården och lite sånt. Gärdahallen och stängt? Gärdahallen också, ja. Okej. Så att, hur länge tänker ni sitta här då? Ja, vi tänker nog sitta här till eftermiddagen i alla fall. Ja. Plugga. Ganska mysigt. Ja. Ja. Man får ta tillfället. Just det. Okej. Okay. Hur länge har ni pluggat Lund då? Vi började nu i höstas. Mm. Det första tentan vi skulle haft. Ja. Är det första tentan? Ja. Hur länge ska ni plugga i Lund? 3 år. Till vad då? Fysioterapeut. Ja, samma. Okej. Tack så mycket, lycka till. Tack så mycket. Tack.